Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream. Alltså det var något jättefel med livestreamen, så vi håller på att kontakta Splay och försöka hitta någon lösning på det här. Men jag kommer återkomma under dagen och försöka få till en livestream.